Vi pratar ofta om ett hot. Det här är inte ett hot. Det är här, det är nu, det är till och med i Sverige. De är slut i vissa läget. Vi kan inte alltid effektivt behandla. Antibiotika är den mest värdefulla läkemedelsgruppen som vi har fått under de senaste 100 åren för djur och människor. Det är direkt livräddande läkemedel och vi håller på att förlora dem helt på grund av antibiotikaresistens. När bakterier blir motståndskraftiga, resistenta, så biter inte medicinen längre. Enligt Världshälsoorganisationen är ett av de största hoten mot folkhälsan i framtiden. Och det är ett faktum. Varför ska vi då bry oss om det när det gäller djur? För nu pratade jag ju om människor. Ja, det är samma sak för djuren till att börja med. Vi kan bli av med antibiotika som effektiva behandlingsmedel också för djuren. Och när djuren blir sjuka så måste vi ju kunna behandla dem. Det är en etisk fråga, en djurskyddsfråga. Men också därför att det finns ett samband. Det finns ett samband mellan djuren, människorna och miljön. Där antibiotikaresistens rör sig mellan olika nischer kan man säga. Och de rör sig också globalt mellan länder. De känner inga gränser mellan djur och människor och inga gränser mellan nationer. Eftersom det här är en ödesfråga som berör kommande generationers möjligheter att ha tillgång till den behandling som vi har tillgång till, så ska vi alla bry oss. Jag tycker man ska fråga kritiska frågor om, vet du någonting om var det här djuret är uppfött och hur? Ofta kommer du inte att få några svar. Men det är inte först vi börjar fråga, som handlaren börjar fråga. Och som vi så småningom kan få svar på de här kritiska frågorna. Handlaren måste, tycker jag, försäkra sig om att de produkter man köper kommer ifrån produktionssystem som är sunda, där man inte tar genvägar genom att använda antibiotika istället för god hygien och smittskydd och god djurvälfärd. Den långsiktiga lösningen är friska djur. Och jag skulle vilja säga friska människor också. Det är friskvård. Alltså, hur kan vi bygga system som gör att djuren och människorna håller sig friska och inte behöver antibiotika, eller där antibiotikabehovet minimeras så långt som möjligt. Och där är vi i Sverige på väldigt god väg. Vi har ju över år, de senaste 25 åren, så har vi liksom hållit på att minska vårt antibiotikabehov. Man säger ofta att vi är restriktiva med antibiotika. Jag tycker det är fel term. Vi försöker åtgärda problemen vid roten och se till att djuren håller sig friska. Så att det är vår modell. Vi har fördelar när det gäller vårt land. Det är ett stort land och vi har en relativt låg djurtäthet och vi har en väldigt lång tradition. Så att där ligger vi i framkant och vi har en del fördelar. Men det är attityden och arbetssättet som är grejen. På djursidan så skulle jag önska en global attitydförändring. Antibiotika är inte ett sätt att lösa ett problem. Antibiotika är någonting man tar till när man har misslyckats med att lösa ett problem. Om veterinärer och lantbrukare ser det på det sättet, ser det som ett misslyckande, något man är tvungen till, då kommer man också att söka de långsiktiga lösningarna. Det är det ena. Och det andra, för jag väljer egentligen bara två, det är att på total och global nivå och på alla nivåer i samhället, att vi börjar tänka på att antibiotika säkrar våra beslut. En liten konsekvensanalys. Vad betyder det här för antibiotikafrågan? Påverkas den positivt eller negativt? Sen kanske vi ibland måste ta ett beslut som inte är riktigt bra. Men då vet vi det. Då har vi i alla fall transparens.